Stäng maskinen. Jag kan hoppa av här. Nah. Tjena och välkommen till Romeos spel. Och här har vi ett nytt avsnitt i Minecraft. Och jag bara tänkte göra lite snabbt här och visa vad som har hänt på senaste tiden. Melonfarm och pumpkinfarm håller på att byggas. Som ni ser kopplingen här. Den funkar så att om just nu är det då det är sån här dialed sensor som vi kan inte göra transit vart det noll eftersom jag uppar mig. Eftersom jag vill inte använda vart det game 3 för mycket. Jag vill inte bli beroende. Men om vi stänger av den så och den också så. Så kommer ni se här att det kommer där ska det inte växa. Och just nu har jag inte block så vi får göra så. Sen får vi sätta någon block där sen. I alla fall det växer vattenmeloner här. Sen så puttas det upp. Whitons kommer hamna här. Sen kommer efter det så kommer en piston här puttas till. Sen då kommer ni vattenhoppers och samla i kistan. Så det är så det fungerar. Om vi kommer härifrån. Railroaden har uppgraderats och blivit mycket finare. Korsningen har också uppgraderats. Eller bytis. Jag har inte kopierat någon utan jag gjorde det helt själv. Nu kan jag inte gå igenom och tro och visa. Skriva skyddskapare och hålla på att byggas. Den tänkte jag ha varit en husrum men det blev inte så eftersom det var för lite utrymme. Men melonfarman pumpkinfarman som jag gjorde det kommer vara ungefär som en skyddskapare. Här är en röd korsning eller rödstens korsning. Och det jag kollade en video hur man stängde av en power rail eller den här railen. Sen så kopierar jag den. Jag bara försökte. Kopplingen är rätt så stor men jag ska se om jag kan förminska det. Sen så har inte hänt mer här. Jag tänkte kycklingfarmen har kommit. Wii-farmen har kommit. Sen är inte så mycket med det. Iron farmen har byggts men jag tog bort den eftersom jag vattade och Emil skulle spela ihop men han kraschade hela tiden. Och det var inte på grund av att Iron farmen. För då skulle han redan krascha för länge sedan. Sen och ändå farmen har ändrats, blivit mycket bättre. Den ska finslipas lite mer eftersom den funkar inte perfekt men den ska funka. Sen har guldfarmen kommit slash XP-farmen. För där känner man mycket XP. Som ni ser har jag 99 XP. Och jag har varit guldfarmen typ 3 timmar. Så jag har fått rätt så mycket XP. Min shop kommer vara här. Railroad kommer vara typ 100 block. Sen kommer, alltså det är bara för att stanen ska utöka för det är rätt så lite yta. Så stanen kommer utöka, alltså Altos. Så har jag sagt det. Sen så är det, jag kan visa guldfarmen, det går rätt så snabbt. Jag ska bara visa det här också. Railport, Altos Railport. Den fungerar så här, om man vill en destination, nu finns det bara Wonder City på destination. Om man vill den så trycker man här, då kan lampan rysa. Om vi vattar det här åker man, sen när jag sätter vagnen här så släcks den. Om ni ser så här, att den åker så, att om man ska åka nu i vagn så kommer den åka så bara. Om jag trycker på den knappen så ser ni att den byts och den tänds. Så när jag åker så kommer det ändras, men nu vill jag inte åka dit. Så. Sen här borta har varit det. Det har varit det Iron Farm. Jag tog ju bort den.
Just det, jag tog bort Gallons. Nej, inte Gallons Village. Ja. Fan man för folk kvar, men det finns ingen Village. Eftersom jag tog bort dem. Sen har den här utökat. Den här plattan kommer jag ta bort. Det är bara för att jag skulle fiska. Men eftersom jag tänkte bygga en båt där, så är det inte bra att ha vatten. För där borta slutar vattnet. Och här börjar typ vattnet. Och då kan jag fan inte ha båten där i slutet av vattnet. Då måste jag ha här typ. Och då är fan den vägen, så jag måste ta bort den. Så. Som ni säger, jag gudsfär här. Och inte mer, nej. Den här town center kommer ändras. Just nu använder den command blocks. Och den är rätt så högt och den är effekt och den är helt knasig. Så den kommer ändras. Span har ändrats. Ni har sett den här transport rail, eller vad ska jag säga, hus. Den har försvunnit, men inte själva vägen ner. Den har inte försvunnit. Så bara som jag kan hitta ungefär. Här, ni ser jag här. Att vägen är fortfarande kvar. Men den är borta. Med systemet. Eller saken är, eller huset är borta om man säger så. Sen så den här span har ändrats. Som ni har sett. Mitt hus har ändrats lite. Nej, inte ändrats mycket. Sen där borta har jag bara påbörjat byggt en liten sal. Sen Netherworldsfarmen har vi här uppe. Och är på option. Sen mobfarmen ska flyttas. Så när jag går in här nere. Då kommer jag pausa här, så jag ska se. Jag kan pausa när jag går upp för serien. För så det fungerar nu. Jag kommer med en block här, men det ska komma rail. Jag håller på att göra rail där uppe. Så om man åker här och snabbt istället för springer, för det tar typ där skulle jag komma fram om jag skulle springa upp istället. Här kommer jag pausa så länge. Det här tar rätt lång tid, så paus. Och där är vi tillbaka. Som ni ser, det här är guldfarmen. Som den fungerade att man sätter sig i mankorten. Just nu är den lite failat det här. Så jag säger att man på spaken här så att maskinen fungerar. Så. Sen åker man fram här. Och du ska bara slå med handen en gång på honom. Och då kommer alla som en pingman bli arga på dig. Och gå i den här dödsfällan. Och dö när pistan kör på dem. Och då kommer jag få XP och rullsaker. Men vad ska jag säga? Jag måste sätta på den nu. Jag tror jag stängde av. Så alla är sura nu på mig. Så går jag tillbaka och får sätta på maskinen igen. Och den här fyllde jag av en video. Så jag kommer inte ihåg om hennes video var eller någon. Sakta så. Nu är maskinen igång. Då kommer jag då har jag satt en tick där. Som kommer ticka 32 block när det har åkt igenom hoppar. Då kommer det pressas. Så ni kommer se strax här. Där ser ni att det är pigmenter. Och där troppar de XP. Som ni ser att det är skitmycket XP. Så är jag snart 100. Jag ska bara få 100. Så det, alltså den här går snabbare än typ en enderfarm. Men den här farmen. Vad skulle man säga? Alltså man får guld och så vidare, men om du ska ha en på så är det bättre att ha en farm. Wow. What? Just han går på glas. Nu vill jag hoppa av. Jag vill inte ta med XP, men jag vill inte dö heller. Jag kommer hoppa av vagnen här.
Jeg må ta ha mer XP, ja. Jeg må så... stenge maskinen. Stenge maskinen. Fuck. Jeg kan hoppe av her. Nei, ja, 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 ja. Så fungerer den maskinen. Nå skal jeg bare pause litt til, så jeg kommer tilbake straks. Og da er jeg tilbake igjen. Så maskinen fungerer så. Nå er Minecraft der borte. Det er glas her. Snälla dö inte. Sen in i maskinen. Och den är så där borta. Där står igen. Jag har set touch. Kör vi här. Bara in vagnen. Så. Åh! Nej! Fuck that fucking shit. Oh my fucking god! Det går ju fan inte. Jag var slags tillbaka igen. Då är jag tillbaka. Innan jag avslutar vill jag bara säga saker jag vill bygga. Eftersom jag tänkte fira min 100 videos Minecraft avsnitt genom att köra en Hunger Games med mina vänner. Och då har jag tänkt att köra Hunger Games med Hunger Games i den här kartan. Men, då har jag tänkt att ha ett bra ställe, att det finns skitmycket saker. Så man kan känna mycket kistor. Så jag tänkte bygga Area 51, den hemliga militärbasen. Så jag tror det ska bli awesome. Jag tror ni är hypade för det. Så vi får se. Sen också innan jag vatten lägger på så vill jag också säga har ni några 50 permanenta special? Alltså jag har inte så bra idéer. Jag bara undrar om ni har några bra idéer. Så skriv gärna en kommentar. Annars så ska jag strax sluta här. Om jag kan. Åh, jag klarade det. Fan nice. Fint. Så fungerar det att man åker tillbaka. Det kan vara riskabelt. Som det händer nu. Men kolla här. Gud, vad är det? Massa svärd. Oj, fuck. Så var försiktig här sen ni inte tör. Och sen här också. Det här är jättestörande. Har vi guld. Här har vi massa guld. Det här fick jag på typ 3 timmar eller så. Så det är skitmycket. Så man kan tjäna skitmycket faktiskt på det här. Så bara se. De är också fulla, men en för då är timen, där kommer timen. Så jag måste sluta tyvärr. Men jag tackar så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera och gilla den här videon. Och tack så mycket för 49. Jag älskar så mycket. Ja, vi ses i nästa avsnitt. Så ha det bra, ha det gött. Ha en bra helg. Och glöm inte att äta godis shit. För det är inte postlov än. Eller det har varit, men inte längre. Men ät skit. Och vi ses. Ciao. We'll be right back.